Här står jag med Janne Karlsson, tränare i Oddevold inför hemmapremiären mot Landskrona. Hur är läget? Läget är bra. Känslan är positiv. Härlig efter segern mot Torn sist, så att vi har haft en bra träningsvecka. Kul. Vad tror du att det blir för match imorgon? Vad har ni att vänta er, tror du? Ett spelskickligt lag som vill ha bollen. Jag räknar med att det blir en öppnare match än mot Torn. Inte lika fysisk, även om duell givetvis är en viktig egenskap att vinna. Så att jag hoppas att det blir en roligare fotboll att titta på än vad det var sist. Ja, det hoppas jag också. Något som någon spelare som sticker ut så här långt, eller är det jämnt skägg? Eller vad tror du? Jag tycker alla bidrar, även vi som har varit på sidan om här. Så att det har varit bra energi i gruppen och alla är glada. Det är viktigt för oss. Då tackar vi för detta och önskar stort lycka till imorgon. Tack. Tack.